allihopa och välkomna tillbaka till en helt ny video här på min kanal. Äntligen är jag tillbaka med en ny video. Alltså det var ju ett tag sedan och även så var det ett tag sedan för att jag varit borta från mina sociala medier lite grann. Jag har fortfarande uppdaterat lite för jag kan inte vara helt borta från sociala medier. Jag tänkte också att berätta storytime om den här jävla fingern. Och varför jag typ har så här hund... bandage på mig. Ja, sexigt och så tänker jag. Nej, men helt ärligt, idag så ska jag göra Get Ready With Me. För det är en enkel video att göra och bara liksom prata om allting som händer, vad som har hänt och så. För att ja, att bara ha en lite liksom en vanlig video blir lite tråkig tycker jag. Men i alla fall, ja, jag tycker väl att vi sätter igång. Då kommer det regna. Det regnar som fan. Det är översvämningar där jag bor, så att ja, men ärligt talat, det kommer ju höras jättemycket. Ja, ni får bara stå ut med att det kommer låta lite så. Jag kan inte göra någonting åt att det regnar. Jag önskar att jag kunde det, men det kan jag inte. Om vi spyr också gör det. Nu börjar vi. Jag bad er på min Instagram ställa lite frågor och sånt som ni hade, om ni har några frågor till mig. Som jag kanske kan svara på eller lite ämnen och sånt jag kan ta upp. Spegeln kommer vara här nu, så nu kan vi titta hit. Och jag har inte gjort mitt ansikte innan. Jag vet inte om jag ska visa allting jag använder, om det kommer ta jävla lång tid. Men jag använder en foundation från Bare Minerals. Så jävla bra. Till er som har torr hy. Men i alla fall, jag kan väl börja lite varför jag har varit borta. Det här ser så skevt ut, men det här är så jävla bra för det kommer in riktigt då. Men varför jag har varit borta för sociala medier, det var så jag kan ju börja med. Eftersom det är... det många undrar. Och alltså det är inte någonting så här speciellt som har hänt, utan det är bara att jag har haft sån jävla grov ångest. Och det var verkligen länge sedan jag hade så grov ångest. Och det har man kanske inte riktigt märkt på mig att så här, oh, hon har haft ångest. Jag har hållit det ganska mycket för mig själv, för att jag har också varit i en period nu, ni vet, när man känner sig jobbig. Man vill inte ta hjälp av någon för att då känner man sig jobbig, för man vill inte vara till besvär. Att man säger, ja, men jag går bara runt och är ledsen hela tiden och jag vet att du tycker jag är skittråkig på grund av det. Så att jag har hållit mig ganska undan kring det. Så att, ja, mycket ångest för allt. Alltså jag har ju jobbat väldigt mycket nu med boken. Och boken har tagit väldigt hårt på mig att liksom berätta om den. Att liksom, ja men åka runt och folk ska prata om den. Jag tycker det är jättekul och jag är så jävla tacksam att så många tycker om boken. Och att så många vill köpa den och läsa den och tipsa den och så. Det betyder guld och allt för mig. Så att jag vill bara att ni ska veta det. Att det betyder verkligen allt. Men det har också varit jobbigt för mig, för att ja, det är nu man börjar fatta vad man har varit igenom och allt det här. Det har man inte riktigt förstått sig på innan liksom. Men ja, så det har varit mycket jobb. Jag säger inte att jag har det värst här i världen, för det har jag verkligen inte. Men ibland så blir det jobbigt även för mig, fast jag gör mitt drömjobb och fast jag älskar mitt jobb liksom. Och kan inte se riktigt mina sociala medier som mitt jobb, eftersom jag tycker det är så himla kul. Nu använder jag en concealer från Maybelline York. Men ja, alltså jag älskar det här fingret. Så att ja, det är väl typ det. Så väldigt mycket ångest, väldigt mycket jobb. Jag har inte hunnit med saker som jag vill hinna med. Jag känner typ att jag inte duger tillräckligt mycket. Och det är en jobbig känsla. Det är riktigt jobbigt. Så jag har verkligen försökt ha det lugnt och inte jobba så jäkla mycket på mina sociala medier, utan fokusera lite på
annat också, lite på mig själv. För det brukar jag faktiskt inte göra. Och det kan vara skönt ibland att fokusera lite på sig själv. Så att ja, nu använder jag ett puder från Lumene och det är sånt här, vad heter det? Oj, men häll ut allt, gör det. Ja, jag vet inte vad det heter, men ni vet säkert. Ja, men så att det är lite det. Och sen en storytime om det här fingret. Idag är det onsdag den 11 september. Igår den 10 september så klämde jag mitt finger. Jag skulle vara så här duktig och börja gymma igen. Jag vill ta tag i gymmet och allting. Går till gymmet, det går bra till en början. Sen så när jag har gymmat ett tag så ska jag släppa en av vikterna. Och som ni vet så har jag lösnaglar. Ja, jag tappar en av vikterna på min lillfinger. Och fastnar i mina byxor typ. För att den hakar fast så här. Varning nu till er som tycker sånt här äckligt. Spola förbi då. Men då sliter jag upp den här nageln. Sitter kvar. Men den sitter på min nagel som är av under. Alltså min egna nagel är av under. Fattar ni vad jag menar? Alltså min nagel här under den här nageln är av. Den är av på hälften. Och nu sitter den här nageln bara fast på så här lite. Så jag kan vicka på den så här. Och då ser jag rätt in i fingret. Så jag har satans ont där nu. Och jag brukar inte vara en person som liksom så här mår illa av sånt. Och som öppnar sår och sånt. Men alltså det här. Alltså jag trodde jag skulle spy inne på gymmet. Så mamma kom, min älskade mamma, och liksom, ja, kom till undsättning och räddade mitt finger typ. Ni kanske kommer höra lite mer nu, men jag måste öppna för att jag håller på att dö annars. Ja, så det var som hände med min lillfinger och jag har jävligt ont kan jag berätta. Men jag tänker nu, alltså jag sminkar mig ganska fort, jag sminkar ju inte mig så mycket, så jag tänker att vi tar några frågor nu. Oj. Jag har några så här vanliga frågor typ. Och det är när jag fick min mens. Och jag fick min mens när jag var 15 år gammal. Alltså nu kommer det blöda på min läpp. Mysigt. Nej, men jag var 15 år gammal när jag fick min mens. Så att, ja, jag vet inte om man är sen eller tidig, jag har ingen aning. Hur är det att vara på Hejo och behöva vara trevlig och träffa folk, massa folk i 6 timmar typ? Det är ansträngande kan jag ta och berätta. Det är jättekul att träffa alla. Men att stå så länge i flera, eller så, stå i flera timmar och vara glad mot alla, vara exakt lika trevlig mot alla. Det är jättejobbigt. Det är inte så att jag vill vara elak, men att hela tiden ha ett leende eller så här. För jag vill ju att folk ska få den uppfattningen om mig att jag är väldigt trevlig och jag är väldigt glad. Och då kan jag ju inte stå där och vara sur liksom. Så att ja, det är väldigt, väldigt svårt med att stå så många timmar och vara trevlig. Men det är någonting man vänjer sig vid liksom. Och i, ja, ganska ofta så kollapsar jag mitt inne på hej och gud. Okej. Va? Ofta så kollapsar jag. Och det kanske många vet som har varit på EU och sett mig där och träffat mig där. Att jag klarar inte av att stå i så många timmar utan att ta en paus eller äta någonting. För jag dör typ. Jag blir helt slut. Så att jag går ju ofta ifrån. Eller så får man säga att jag är sjuk. Eller ja, men ni vet. För att ja, jag mår skitdåligt till slut. Och jag, det är inte på grund av er, utan det är på grund av att min kropp typ inte klarar av det. Men ändå utsätter jag mig för det på varje gång, för att jag vill jättegärna träffa er. Det är någon som frågar hur det går med kärlekslivet. Du är så snygg, tack så jättemycket. Jag känner mig, okej, det är också en sån sak att jag känner mig inte alls fin eller snygg på något sätt nu. Utan det är mer så här, om ni vet, jag måste bara acceptera att det är så här så ut, typ. Men kärlekslivet, jag säger alltid det är så himla svårt att svara på, men det är det för att jag inte riktigt vet. Eller alltså, jag vet att det går bra. Är det fokus ens? Mm, det hoppas jag. Jag vet att det går bra och jag vet hur det går mellan oss två. Jag kan säga att jag är på gamen nu. Jag tänker inte nämna namn eller så, för att ja, men jag tror jag vill hålla det lite privat ändå, men ni vet att jag vill hela tiden vara öppen med och säga liksom att jag träffar någon eller att det är någonting. Och ni kommer ju få veta hur det kommer sluta eller gå eller ja, ni fattar.
till slut. Det beror sig på hur... Om, nu får vi, nu, vi har inte träffats jättelänge, men jag kan säga om det skulle bli någonting, om det skulle liksom funka och det känns bra så jag, så är det ju upp till han och bestämma om han vill vara med, om han vill visa sig eller så. Jag kommer aldrig tvinga någon att vara med som inte vill vara med. Så att det är helt upp till han. Men alltså, snälla, det ser som jag är Rudolf med röda mulen typ. Så här ser det inte ut i verkligheten. Nej, men så det är helt upp till honom om han vill vara med sen då, eller om det blir någonting eller om det inte blir någonting. Jag vet inte än. Men just nu så går det faktiskt bra, tycker jag. Jag tycker om han jättemycket. Och han är jättefin mot mig och så. Så att jag tycker att det går bra, och jag frågar honom häromdagen hur han kände och så. Och han kände att också att det gick bra liksom. Förlåt, jag är helt oaktig här i kameran samtidigt. Nej, men så att han kände väl också att det går bra. Men det är så här, man ska aldrig stressa fram med någonting. Alltså det är så här, det är sjukt onödigt. Och då kan det bara bli fel om man stressar. Så att det är bara till att ta den tid det behöver. Så vi träffas och vi har det jättekul när vi träffas och så. Så att, ja. Jag tycker det går bra. Kan jag säga så? Jag tycker det går bra. Sen så får vi se vad det leder liksom. Men det är ingen stress med någonting. Jag känner inte att behöva stressa och sånt. Det är inte riktigt min grej liksom. Nu vet ni det. Men som sagt, jag kommer inte gå ut med några namn än. Utan det får vi helt enkelt se sen då, om han vill vara med eller inte, eller så får vi se hur det blir. Fattar ni? Det känns som jag redan har tagit beslut att vi ska bli tillsammans, men ni fattar vad jag menar. Alltså om det skulle... Alltså jag bara förklara varenda sak jag gör typ. Det ska jag sluta med. Det är någon som frågar hur det går med livet, och det är en ganska stor fråga. Jag tänker att jag kan svara på den liksom. Men det går faktiskt bra, som sagt, det är väldigt mycket jobb. Men annars går det faktiskt bra. Jag är ute med mycket kompisar, eller... Jag är ute med en tjejkompis, Emily. Men jag vet inte vad mer jag ska svara på den. Det går bra. Bara lite för mycket ibland. Men det gäller bara att kontrollera det liksom. Så att ja, tycker det går helt okej. Någon frågar nästa tatueringsidé. Jag ska ju tatuera hela armen. Jag ska bara planera lite vad vi vill ha på armen liksom och så. Så att ja. Det är väl typ det. Hur mycket är klockan nu? Klockan är 16:52. Jo, jag läste lite kommentarer på min senaste Get Ready With Me jag gjorde. Och det var så många som tyckte om när jag gjorde lite pep-talk och liksom pratade lite om det. Och det här med pep-talk, alltså det kan vi alla behöva ibland, känner jag. Och helt ärligt så... Jag ska dra lite för er nu. Ah, okej. Okay. Det låter jättekonstigt när jag säger så. Men jag ska i alla fall ge lite pepp, tänker jag. Alltså, livet kan vara så jävla... Oj. Oj. Livet kan vara så jävla jobbigt. Men även så jäkla bra. Och jag kan känna att det är väldigt många i en period nu där man... mår väldigt dåligt, där det liksom, ja men från sommar till höst, det är liksom, om ja, allt det här jobbiga ni vet, med att, ja men övergången till att det blir mörkt när man går till skolan, och det är mörkt när man kommer hem från skolan, och, ja, det är skitjobbigt, jag vet, och man har haft så jäkla kul i sommar, och jag vet att många längtar till hösten, men många längtar verkligen inte till det. Och jag vill bara säga att såhär, gör det mysigt. Alltså jag kan säga såhär, jag har aldrig älskat hösten innan. Alltså jag har bara såhär, men vad fan, alltså vem fan älskar hösten liksom. Men jag kan säga att hösten, jag har längtat så mycket till hösten, för att fatta vad mysigt, såhär, jag vet inte om man ser. Nej, nej, men jag har tänt lite ljus, jag har liksom gjort det mysigt. Att liksom istället för att göra allting så himla negativt och,
och så, så gör det till något positivt istället. Och jag vet att så här, ja, det kan man säga, men det är inte så lätt att göra. Och jag vet, jag vet. Men jag lovar dig, om du försöker göra ditt bästa, så lovar jag att det kan gå. Gud, det ser så jävligt äckligt ut när man trycker in ögat så här. Nej, men som sagt, alltså det är bara att göra det bästa av situationen. Och jag vet att också många går in i depression nu, att så här, det är fett jobbigt med hösten och allt det här. Men som sagt, igen, gör det till något positivt. Alltså, det är verkligen så här, köp snygga höstkläder, ta snygga Instagram-bilder, ha lite så här höstmys här med mycket ansiktsmasker. Alltså ni vet, ha det jävligt mysigt bara. Så att det hjälper, alltså när det regnar och sånt. Alltså jag vet att man kan bli så deprimerad, så det är helt galet. Men istället för det, så gör någonting bra utav det. Och nu är det även så här, många får dålig hy, det har blivit, men det är vinka ändrat liksom. Och då känner jag bara så här, vet du att du är så jävla fin ändå, fast det kanske kommer in i en dålig period, eller om du har dålig hy, eller om du känner dig ful, om du känner, alltså vad som. Så glöm inte att du är alltid så jävla fin hur det än ser ut. Alltså vi alla ser ju olika ut hela tiden, och alla bitar liksom, alltså kroppen liksom ska bita om, och det, ja men ni vet allting. Så glöm inte det, du är verkligen jättefin, och jag vet att du klarar dig genom den hösten. Det är jobbigt, men jag vet att du kan liksom. Vi klarar det här tillsammans, så det är inga problem. Men alltså så här, någonting som inspirerar mig väldigt mycket. Jag bor ju inte i USA, of course, men någonting som inspirerar mig, det är såhär, allting från USA, att det ser inte perfekt ut, det gör det verkligen inte, för att jag vet att deras liv inte alltid är perfekt, men de inspirerar mig med det här med ljus, och det är belysning, och det är varm choklad, alltså ni vet det här, man bara, oh yeah, alltså man vill testa på. Så det är såhär, jag börjar kolla väldigt mycket på amerikanska YouTubers nu för att få den här hörkänslan. Jag har typ alltid gjort det. Så att ja, det kan jag verkligen rekommendera, att så här, titta på någon favorit-youtuber, titta på någon bra film, någon bra serie. Alltså, nej men alltså när, sluta ha ångest av att det ska bli höst. Gör det till något fucking mysigt istället. Alltså det är ju hur nice som helst med höst. Alltså så här, mysigt, cozy, och bara kush, kush. Ni vet, jag blir lite så när jag tycker att något är jättemysigt. Och nej men snälla, ska vi ta och prata om partner? Om du har en partner, snälla, mys till det lite extra liksom. Nej men ni fattar. Ja. Nej men Sara, du behöver inte alltid känna dig ensam. Det är liksom, det är lugnt. Vi alla andra är inte alltid med någon heller. Så att alltså så fuck, jag är så oklar, ni märker det, men jag har så mycket att prata om. Nej, men det jag vill komma fram till, det är att sluta göra det negativt. Gör det till något positivt, något jätteroligt istället. För det gör det mycket bättre. Och försök, alltså verkligen. Jag tycker verkligen det. Försök, det är det. Det är många som undrar. Det är många som undrar relationen mellan mig och Jakob. Jakob är då mitt ex, som många kanske vet. Men alltså snälla, släpp! Och jag kan visa så här hur vår relation är. Hjärtegull, kommenterar han. Och jag kan säga så här, jag och Jakob är vänner. Det har varit lite tjafs, men ni vet allt sånt här mellan oss. Men nu så är vi faktiskt vänner. Det är inte att vi pratar liksom dagligen om hur livet går och ja men ni vet allt sånt. Utan bara så här, ja hej, hur mår du? Och sen så är det inte riktigt mer med det. Så att ja, jag är glad över att vår relation är så bra och att vi kan träffas tillsammans med kompisar. Det är inte så att jag och Jakob träffas ensamma, för det är inte, ja, jag vet inte, så nära relation kan vi inte ha, men ja, vår relation är bra. Gud, alltså jag kan sluta vara så fucking flummig, förlåt att denna videon är jätteflummig, men
Jag är ganska flummig idag. När du flyttar, vill du bo i lägenhet eller hus? Jag kan bara säga att nu när jag liksom är i den här åldern nu, så vill jag jättegärna bo i lägenhet. För jag vill ha den här känslan med att bo i lägenhet, ni vet. Jag tror många förstår mig. Men annars vill jag bo i hus, jag vill skapa familj i hus liksom. Så det är väl min dröm, att kunna köpa hus och bilda familj. Ja. Jag vill ha en city spray, men den verkar inte vara här, så jag ska bara hämta den. Nej, men jag vill jättegärna bo i lägenhet, och jag vill jättegärna flytta hemifrån snart. För jag känner mig redo för det. Men, ja, jag tänker heller inte stressa liksom. Så att, ja, men min pappa kan hjälpa mig med lägenhet, så ni behöver inte skriva. Men du måste skriva upp dig någonstans! För att min pappa kommer att hjälpa mig med lägenhet eftersom han jobbar inom det. Ja, men jag vill jättegärna flytta hemifrån snart, för att jag känner mig redo på det. Men annars vill jag flytta till hus när jag och bildar familj sen. Det är någon som frågar om jag rakar benen, och ja, det gör jag. Någon undrar om jag har något projekt på gång, och ja, det har jag faktiskt. Jag kan inte avslöja vad, och jag tror ni kommer älska mig för det här. Ja, jag tror verkligen ni kommer älska mig för det här, för att alltså jävlar. Jag kan inte berätta vad det är, men ni har något så stort att se fram emot. Ja, jag är fett taggad på det här, och detta har också varit en av mina största drömmar väldigt, väldigt länge. Så att det här kommer att bli bra. Jag kan också tillägga att det här med Jakob, jag kommer aldrig gå tillbaka till Jakob. Jag är inte kär i Jakob. Jag och Jakob, vi är liksom friends. Ingenting mer, och det kommer aldrig bli någonting mellan mig och Jakob. För att, ja, det... Nej, jag är inte kär i Jakob längre, och jag vet inte vad jag ska säga. Det kommer inte bli någonting, utan vi bara vinner. Så ni behöver ju inte spekulera om någonting annat liksom. Det är någon som frågar hur jag mår nu. Och nu, just nu, så mår jag faktiskt bra. Jag har gjort en liten mysighet nu inför hösten. Jag ska iväg och hämta lite paket sen, tänkte jag. Jag har några paket att hämta. Det var en kille som ringde mig i morse. Bara såhär, jag står här utanför ditt hus med DHL-paket. Jag bara, men jag är inte här. Han bara, jag bara, men kan du inte ställa det liksom utanför? Han bara, nej, du måste skriva på papper. Jag bara, okej. Så, för jag bara, alltså jag kan inte komma hem. Jag är i Uddevalla nu liksom, så det går inte. För jag var i Uddevalla idag. Jag kommer hem idag. Jag var där i natt. Ja, då kommer jag. Skitsamma. Så att, ja, han bara, men jag kan lämna det där på DHL, bla bla bla. Jag bara, ja det, hejdå. Ja, var fick jag det ifrån? Ja, just det, jag skulle hämta paket. Alltså nu hör ni hur flummig jag är, eller hur flummig jag kan vara. Jag hoppas att det är okej ändå. De här blir ju ofta lite så flummiga. Ja. Hur går man vidare i ett förhållande när båda går i samma klass? Den är jobbig. Nej, satan. Alltså, saken är att det gäller bara att liksom säga okej, det är över nu. Det kommer inte bli vi två. Och sen liksom sköta det på en mogen nivå. Det är kanske inte så att man behöver hålla på med någon framför den andras ögon, för det är ganska respektlöst. Men liksom hålla det på en mogen nivå och liksom försöka att fokusera på skolan och inte det. Jag vet att det är svårt, jag fattar det. Men ja, jag tycker bara att man ska försöka sköta det så moget som möjligt, och ja, det är väl typ det. Så moget som möjligt. Och alltså jag är ganska dålig på det här med att säga vad man gör. Men det är alltså, häng med mycket kompisar i skolan. Försök att inte tänka så himla mycket. Och sen vet jag ju inte hur länge ni har varit tillsammans heller. Det kanske beror sig lite på också. Om man har varit tillsammans i månad eller 3 år. Det kanske det är en annan sak. Men ni fattar.
Den är svår. Den är jävligt svår. Jag ska bara hämta paket och sminka. Jag måste ju jävla mycket. Det är helt sjukt. Alltså, hämta lite paket. Det räcker. Någon gång i alla fall. Nu så åker jag till Trollhättan och har en liten greet där. Jag hoppas verkligen att vi ses där. Det var skitkul att träffa er allihopa. Faktiskt. Så det hade jag sett fram emot. Jag har ingen ben när jag blir galen. Vi ska fixa en sak till. Kan ni ha lite av mina favoritlåtar? Livets låt. Hörrni, det var allting för den här videon. Väldigt, väldigt flummig. Men jag hoppas ändå att ni har fått ut någonting av den här videon. Ja, jag hoppas att ni tyckte om den. Glöm inte att jag älskar mest av allt. Och ni betyder mest mig. Och nu kör vi igång med YouTube på allvar. Hoppas jag. Jag lovar ingenting, men jag ska försöka. Som vanligt. Okej, puss och kram. I love you so much. Ha det bäst. Puss!